Ja, Per Nordin heter jag som sagt. En av sex doktorander inom FRAS. Och mitt projekt är något som kallas för smarta föryngringar. Där jag tittar på möjligheterna till att använda de digitala verktyg som finns tillgängliga idag till framtidens föryngringsplanering helt enkelt. För att kunna göra framtida föryngringar mycket mer effektiva och se till att planeringen kan göras mer kostnadseffektivt, tidseffektivt. Så det jag ska presentera för er idag är lite resultat från ett försök jag har där jag kollat lite på hur planteringspunkten kan påverka plantorna och sen hur man kan koppla in detta med de markfuktighetskartor. Och i de här resultaten har jag kollat på två stycken olika typer av kartor egentligen, eller två olika typer av kartunderlag. Där den högra här är en DTV-raster som är på 2x2 meter som finns tillgänglig på Skogsstyrelsens hemsida. Så man kan se förhållanden i markfuktighet om det är blött eller torrt i marken helt enkelt. Och rent förenklat kan man väl säga att de värden man kan titta på där är ungefär djupet till grundvattennivån. Sen förra året kom det även ut ett datalager från Nationella marktäckningsdatat, eller ett restprodukt, eller vad man ska kalla det. Där de använde för, tog fram ett markfuktighetsindex, där de också använt DTV-raster, men även vägt in andra hydrologiska modeller och även jordens genomsläpplighet. Så då har de tagit hänsyn till jordart och jorddjup. Nackdelen med den istället är då att den är på lägre upplösning, så den är på 10x10 meter. Vilket gör att man inte får exakt samma noggrannhet som man hade fått med DTV-rastret som är på en högre upplösning. Men det behöver inte nödvändigtvis vara något negativt alltid. Så till att börja med i försöket så har det gjorts två stycken olika typer av markberedningsmetoder. Det jag vill visa är på att det skiljer inte jättestort i överlevnad de första åren här. Mellan de olika metoderna där vi har en vanlig konventionell harv med lite olika planteringsavstånd och det som skulle bli en invers markberedning men istället blev någon typ av blandning mellan högläggning, fläckmarkberedning och invers på grund av lite olika förhållanden på lokalerna. Och som man kan se är att det varierar som mest i den punkt visar att man har en väldigt stor spridning där i överlevnad. Speciellt i Tagel här som ligger strax utanför en halvtimme här från Alvesta ungefär. Och det förklaras ganska mycket på grund av förra årets torra förhållanden. Om vi tittar på den här lokalen som ligger uppe i Västergötland så kan man se att det inte är riktigt lika. Det är högre överlevnad helt enkelt och spridningen är inte riktigt lika stor. Man kan se att det är ändå en viss spridning i de som är punktvis jämfört med harv. Kollar vi på tillväxten på toppskotten mellan åren här så kan vi se att det inte skiljer någonting mellan markberedningsmetoderna här heller. Utan det är ungefär liknande förhållanden. Huvudsaken är att man har markberett för att få de tillväxtförhållanden som man har. Och det är ju en viss skillnad mellan lokalerna här. Det är därför den röda stapeln är i Västergötland och den blåa stapeln är i Småland. Så om vi går över då till markfuktighetskartorna. Vad vi har här då är på y-axeln är medeltoppskottslängden i millimeter. Och på x-axeln har jag ett värde på markfuktighet så det går från blött till torrt helt enkelt. Och det man kan se i Tagel här i Småland är i alla fall att när markfuktighetskartan säger att det blir torrare så ser vi en högre tillväxt helt enkelt på de plantorna som är planterade. Samma skillnad kan man inte riktigt se i Fenneslunda med hjälp av DTV-kartan. Men samtidigt så är de kartorna som är tillgängliga idag är som mest säkrast när det är blötare och sen så
blir det svårare och svårare att säga någonting om markfuktighetsförhållandena ju torrare det blir, på grund av att det är fler faktorer som spelar in mer än djupet i grundvattnet. Men det man kan se är i alla fall att det är en viss positiv inverkan på tillväxten med lite torrare förhållanden på de här lokalerna, jag vill säga också. Samtidigt så är det inte supertorrt och det är inte superblött heller, så vi har liksom ett spektra på ganska optimala förhållanden för granen. Om vi då istället använder oss av fuktighetsindex och tar in lite jordart och jorddjupsförhållanden, så kan vi se vi ungefär samma förhållande. Skillnaden med de här graferna är att det går istället från torrt till blött. Så därför lutar förhållandet på ett annat sätt. Det vill säga att det som är längst ut till höger är det absolut blötaste, och det som är längst till vänster på x-axeln är det torraste. Men förhållandet är ungefär detsamma. Ju blötare det är, desto sämre växer det på de här olika lokalerna. Men man kan ändå se att det är ungefär samma samband med hjälp av det här kartunderlaget. Dessutom, i och med att lokaler sällan lutar likadant, eller att det är sällan samma förhållande över en hel lokal, det kan se olika ut i topografin, så tyckte jag det kunde vara intressant att visa lite på hur det sett ut med olika lutning i de här behandlingarna på lokalerna. Och det som är förvånande, lite överraskande, är att det var en sån tydlig effekt av lutningen på toppskottstillväxten, speciellt i den lokalen i Västergötland. Där man kunde se ett väldigt tydligt negativt samband på tillväxten med ökad lutning. Att det växer ungefär likadant från 0 till ungefär 4 graders lutning. Men sen att det börjar gå stadigt ut för efter det. Vad det beror på kan jag inte riktigt säga. För att det är inte lutningen i sig som gör att plantorna växer dåligt, utan det är ju någonting där underliggande som påverkar lutningen. Det har jag inte riktigt hunnit titta på än. Men man hade väl kanske kunnat tro att det kanske har något med näringsförhållanden, eller att lutningen påverkar, att det är jorddjupet på något sätt, eller att det är något annat underliggande som påverkas av hur mycket det lutar. Det är på 2x2 meter som de här, så det är förmodligen digital elevation raster. Samma som är från skogliga grunddata som man kan se där. Det är lutningsrastret. Jag tyckte även det var intressant om det skulle visa att själva, om man vet grundförhållandena, så är det fortfarande viktigt när du planterar att förstå att olika sätt att plantera på kan ge olika resultat, även om förhållandena är detsamma. Så bilden här till vänster visar på resultatet efter en sommar efter 2018 i Tagel här i Småland. Det är väldigt tydligt att plantan som planterades på en lite högre omvänd torva här inte klarade av de torra förhållandena. Men den planta som planterades lågt har växt ganska bra jämförelsevis. Men förhållandena är i princip de samma. Enda som skiljer åt i själva planteringspunkten. Och det är ett generellt överliggande resultat liksom på överlevnaden just i Tagel i de här olika markberedningsstorna, där en låg plantering under 2018 gav en högre överlevnad gentemot om de hade planterat i en omvänd torva. Sen dessutom, om de omger plantan med ren mineraljord, så ökar överlevnaden på det också. Vilket säger att man ska ändå vara medveten om var man sätter plantan. Själva markberedningsmetoden i sig spelar mindre roll, men att man ska sträva efter att sätta plantan på rätt plats för de förhållanden som råder på platsen. Så det jag vill att ni tar med er är att tänk på vad du planterar, och att detta kan variera jättemycket mellan åren, och tyvärr kan vi inte råda över vädret. Så det vi ser här, det är den högra bilden, samma punkt igen, fast från 2019 istället, som planterad våren 2019. Så tänk på vad ni planterar, och tack!
Ja, en applåd. Och du är ju mitt i din forskning här. Om jag förstår det rätt så här, så ett hygge är ju inte så homogent. Det skiljer rätt mycket. Så när vi har de här vattenkartorna och de här andra hjälpmedlen, så menar du att man kan ha, ska kanske plantera på olika sätt och även blanda trädslagen. Stämmer detta? Ja, jag har ett annat försök igång nu där jag kollar på både grantall och björk med markförtidskartan och ser hur det ska kunna påverka deras resultat. Och potentialen finns ju där att kunna göra en bättre ståndortsanpassning med hjälp, om man har de här förhållandena, eller man vet om förhållandena i förväg. Och göra den planeringen inne i datorn är väl mer tidseffektivt och kanske kostar mindre, men samtidigt så kan man få ett bra planteringsresultat utan att det kräver så mycket extra tid. Samtidigt som man alltid måste såklart komplettera med faktiskt åka ut och titta på lokalen. Men att det kan ge entreprenörerna som är ute och planterar kanske ett bättre underlag och förstå en lokal som de aldrig varit på tidigare. Gentemot en kanske privat skogsägare som är på sin lokal eller på ett hygge och känner till varenda sten. Men det innebär alltså att plantören kan behöva ha både gran och tall och förädla björk i bagaget, så att säga. Ja, det kan vara en utveckling. Att man bär med sig flera olika planter när man är ute och planterar. Att man plockar lite allt eftersom, beroende på hur det ser ut. Alternativt om man planerar för att de absolut blötaste partierna och tycker att man lämnar dem helt enkelt. För att det inte ger någonting till att slösa en fin förädlad planta på en plats där den ändå kommer dö. Så man nämner det för naturlig föryngring istället. Det är ju jättespännande. Vi har nämnt ståndortsanpassning ett par gånger alla redan. Och vi är där igen alltså. Framtidens precisionsskogsbruk som du gläntar lite på dörren till. Tusen tack för det. Du får en applåd till för detta. Tack.